2018 avrättades 25 människor i det här landet. My life is over with next week. Dödsstraffet är bara ett av de ämnen vi tar upp den här säsongen. Keep the baby alive. It's not the baby's fault that she was raped. Han verkar ju på gränsen till lite galen. Wait. You just did a really bad thing. This is just for you. Vi är tillbaka med en ny säsong. Missa inte den.